Det var en gång en tjej som fyllde år. Hon hade lämnat en lång önskelista till sin mormor, som glatt tog emot önskelistan. Mormor blev så glad att hon skulle få komma på sitt barnbarns kalas. Mormor ville köpa de allra finaste presenterna. Hon köpte allt som stod på önskelistan. Och dessutom lite till. Nu skulle hennes lilla barnbarn bli jätteglad, tänkte hon. Mormor mådde så pass bra att hon köpte en fin kjol som hon skulle ha på kalaset. Och så nästa dag så var det äntligen dags. Mormor gick med stora förväntningar till sitt barnbarns kalas. Men när mormor kommer fram med 2 kassar fyllda av paket händer följande. Tjejen öppnar ytterdörren. Hon sliter åt sig påsarna med paket och stampar på dem. Efter det säger hon till sin mormor: "Nej, för fan vilken äcklig kjol. Försvinn från min fest, äckeljävel. Och du, tack så jävla lite för presenterna. De dög inte." Sedan smäller hon igen dörren. Mormor förstår inte vad hon har gjort för fel. Mormor mår så dåligt. Hon går hem och rakar av sig håret och ställer sig på balkongen och gapskriker.